Och här är alltså skapelsen som inte här hände är i den. början, men nu börjar det hända Här är grejer. den. Jag hoppas att man ser det här på kamerorna. Vill du ha en teologisk utläggning på Jag den vill här ha också en kanske? teologisk utläggning, absolut. Yes. Och helst en avhandling. Avhandling, men det löser vi. Så- Om du vill fylla i någonting så. Vill ni börja med skorstenen? Jag tror vi börjar längst ner. Okej, vi börjar längst ner. Längst ner, för att ni ser att det är vitt där. Och det är liksom inte bara på den här brickan, utan vi har liksom lagt under, det här är snö som ligger Just det. på en klippa. Oh. Så det här är huset på klippan. Ja. Amen. Vi bygger vårt hus på rätt sätt. Yes. Vi bygger på klippan. Och snön också står ju för en ny säsong, en ny tid. Precis. Färdighet kanske det står för också rätt ofta. Ja, ja. Så Det är det här vita. Liksom. Renhet och, bra. ja. Helighet och Jesus och hela det paketet som det här Ja, jag programmet kan se handlar det. om. Liksom. Jag kan se det. Du ser det? Ja. Och sen så har vi ju då kära jultomten här. Han vart lite speciell sådär, men han är håller glad. alla fall. Ja, men han är Han glad. är glad, han är Ser det som jätteglad. Grinch med mina gröna. Ja, är och så jätteglad. får det vara liksom. Han får bjuda lite på sig som själv. blev befriad och frälst. Tomten är jultomten. Befriad och frälst. Här har ni honom. Och han är ju på väg ner då, för att han ska ge julklappar och det är glädje och frid och fröjd. Samuel, har någonting att tillägga eller? Nej, alltså jag tillägnar ju er äran här. Just liksom. det. Men du fick ingen Absolut. inspiration när du såg det här? Du drack glögg istället. Och... Jag känner ju att det känns som något som en liksom, 3-åring har satt ihop Oj, ungefär. oj, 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 oj. Liksom, Mitt hjärta, Det Samuel. här kommer vi aldrig förlåta Och dig för. jag känner ju liksom hur, Wow. hur jag litade på er, hur jag liksom gav er det här, hur jag liksom kände hur jag trodde på Never er. talk to this man again. Och så sitter jag här inne och tittar tidigare när Elin bygger och hon sitter här och hon kör med sina svängningar. Hon går Jag efter känner den mig här fördömd, linjen faktiskt. här, efter vågiga linjen. Men- Och så tänker jag det är lugnt. Hallå, Det är är det lugnt. här du vill gå Det är efter? Vi får lugnt känna för oss fördömda. Ketty och Marvin kommer bygga ett fint hus. Och så börjar du snacka om att ni har hällt en massa så här glasyr här och försöker skylla det här på liksom att det skulle vara någon bild. Det är ju att ni har spilt grejer här, Marvin. Det ser ut som en 3-åring har suttit och pysslat med det här. Så, nej, Du har ju liksom... nej, jag är inte nöjd med detta pepparkakshus. Nej, jag tycker inte om det. Okej, Och tyst nej, nu. det är Tyst nu. inte approved. Tyst nu. Nu har vi tagit ett beslut här att Samuel får gå med i den andra gruppen. Han har förrått oss. Kan du ta ut kniven, Ketty? Kan du ta ut kniven i ryggen på mig, snälla? Någon behövde säga sanningen till er. Tack. Jag tänkte så här, kan vi få en ny grupp? Vi gör om allting på nytt. Kan jag få ett nytt pepparkakshus? Ja, gå och bygg det själv. Nej, Samuel, vi får ta itu med det här efter. Vi får prata om det här efter. Och Vi kommer lösa Det det. Vi känns som kommer att, komma till en lösning. vi Men måste göra det. någon behövde säga sanningen. Okej. Och jag kan inte vara tyst längre. Okej. Jag tycker det var ganska fint faktiskt. Jag känner att... Kristoffer, kan inte du förklara lite helt bruten här. utifrån din bild Man kan, här? tycka, kan inte liksom, de som tittar bara få skriva in på Facebook och sådär och, liksom, och säga vad de tycker? Ja, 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 ja. snälla gör fantastiskt. det. Det vore Kan ni snälla fantastiskt förklara att för få in Samuel att det här är... Jättefint. Kan vi få till en poll? Ser det ut som en 3-åring har byggt det eller ser det ut som Ett proffs. ett proffs? Eller bara så här, kan ni se det profetiska i det? Det också. Det är också Jag kan viktigt. se det profetiska faktiskt. Det kan jag Det behöver se, inte vara helt kanske. perfekt, eller hur? Så... Vi förvarar vår skatt i en sprucken nerskära. Sprucken nerkärl. Jag kan inte det utan till. Han kallade just ert pepparkakshus för ett sprucket Wow. lerkärl. Det finns lite sprickor här Jag tycker det faktiskt. Jag förstår vad han ser menar. fint ut faktiskt. Pepparkakshuset. Jag tycker det ser jättefint ut faktiskt. Nej, men det är bra, hörni. Bra. Ja, Och jag har ja, också bra.